Vilken landsdel hade minst landareal per nationalpark? Och då har vi landsdel, de är här längst ner. Och vi ska alltså ha då minst landareal per nationalpark. Och om vi tittar här då. Här har vi 551 000. På nio nationalparker så tar vi det här 551 000 och delar med 10. Så får vi ungefär 50 000. Tar vi 13 000 och delar med 3. Så får vi ungefär 4 000. Tar vi 47 000 och delar med 6. Så säger att vi skulle dela med 10. Så får vi 4700. Så den är i alla fall inte minst. för delar man med 6 så får man ut större tal än den. Så just nu är ju södra Norrland minst. Och så sen tar vi här Götaland. 19 000 delar med 11. Så tar vi 19 000 och delar med 10 så får vi 1900. Alltså är Götaland minst då. Eh, Landareal per nationalpark. Så man behöver inte räkna så noggrant när man löser sådana här. Utan bara att man räknar tillräckligt så att man får fram ett svar. här Det är ju det som eh, räcker här.